Yeah, tower of our minutes. And they're playing up. De röda möte med tibetanerna. Shangri-La har visst varit tibetanskt en gång i tiden. Men hello. Can you take a pillow with me? Okej. Jag har samma här. Oj, vilken effekt det var på. Okej, thank you very much. Om någon frågar, då är det okej. Okay. Wow. We are famous. Nej, men okej, vad sa jag? Shangri-La har varit tibetansk. En tibetansk stad. Men nu tillhör det Yunnan på min. Ni är på en guidad tur nu. Men han pratar bara kinesiska. Mm. Så vi går själva lite. Vi kan säga det att vi våran boss. Host. Bossen. Han vi bor hos. Han tipsar om en trick. Den här. Som bara typ 25 per dag får komma in, men man får inte komma in i den här typ nationalparken utan en guide. Men det var ingen nationalpark. Men vad var det då? Det är inte bara skog. Men det är bara 25 pers per dag som får göra det. Vi ska upp på 4200 meter från 300. Ja, från 3000 någonting. Man känner det lite. Vi ska ta 5-6 timmar upp och ner. Vi har åkt en och en halv timme ungefär med bil från Shangri-La. Vi var tvungna att stanna vid första backen för de var så trötta. Kolla. Lite berg. Här ska vi klättra upp. Nej. Gå runt kanske. Massa grottor, fint. Jag har typ stannat två gånger nu på en halvtimme. Helt sjukt. Vår guide är nog mer än ut, eller vad ska jag säga, en fotograf. Han fotar dem hela tiden. Utbildad fotograf, snarare än en guide. Det är säkert inte långt. Utan det är bara att vi ska stanna så jävla många gånger. Det är lite kul. Det är en erfaren, eller en... Fint är det i alla fall. Ja, det vet jag. Nu hade ena tjejen glömt sin stav. Så att guiden fick ju springa tillbaka. Men det är väldigt fint här. Fötter och fötterna. Kandalerna va? De funkar skitbra att gå i. Det är lite kyligt om tårna då när det blir blött. Mm. Men det är så jävla mysigt här. Nu är vi tillbaka. Nu ska vi nå dit. Kollar precis kartan. Vi är på 3800 meter.
samma berg, men annan vinkel. De klarade upp lite innan vi såg lite blå himmel. Men mycket pauser med fotografier. Och... Ja, men det får man ta när man reser med kineser. Ja. Våran guide varnar oss för... Vargar. Vargar heter det. Wolves. Vargar. Och alla jakar har precis fått bebisar. Baby yaks. Kalvar. Så de är jättesöta. Och tydligen, stod precis och tydligen jättefarliga. Mm. Jättefarliga. Det börjar kännas nu att man är uppe på höjden. Ja. 4:01 är vi på nu tror jag. Och vårt sällskap har lite svårt att hålla, eller att hålla vår takt. Ja, vi är lite snabbare. Plus att de stannar ju hela tiden. Det är fint det här i alla fall. Lång, lång utsikt har vi ändå. Ja, jävlar. Kan vi se till Lijiang? Hur går det? Trött. Mm. Vi glömde våra snacks i bilen. Jordnötterna. Ja. Och Oreos. För att vi får inte gå för långt, för då skriker de på oss. Jag är inte van att gå med guide. Nu är de där nere och tar kort. Ja, jag visar att vi har fotosession typ 1000 gånger. Jag ser inte ens dem än. Ja. Läs vid sjön. Jag tror vi har hittat sjön, skatt. Ja! Fan vackert. Vår guide är med oss också till och med. Mm. Vi väntar in dem, men återigen så... Där är sjön! Vad fet tror jag. Man blir så jävla kall bara när man står stilla till det. Jag vill fortsätta gå. Nu efter snart kanske 5 minuter kommer de vilsna kineserna. Alltså nu börjar... Jag tror vår guide gömmer sig. Han sitter även på stenen du kissar på. Ja, det är. Nu börjar jag bli lite irriterad för att det går så jävla långsamt och det är kallt. Här börjar det ganska så blåsigt. Jag tror inte det är en riktig hund. Den riktiga hunden kanske dör bakom. Men vi ser i alla fall böneflaggor, så det är någonting där uppe. Och massa sådana här stenar som de sätter upp överallt. Och några fina berg. Gråa. Lite snö. Jaja, jag ska vänta in Elin. Kommer du, skatt? Vi bara vänta lite på henne, se om hon är okej. Okej. Kollar precis, vi är på 4215 meter. Och där är den riktiga sjön. Wow. Det finns snö där. Ja, massvis med snö där borta. Fjärran. Är du bara där? Ja, jag ska ta ett hopp. Hell no. Ska inte gå till... Gokkjolek. Jag vill ju gå till den. Ja, vi kanske kan göra det sen. Ja. Jag har en stillshot här. Vad är de? Bak då? Här sitter de. Jag är så orolig när guiden skiter i henne. Men ska hon klara oss med oss? Vi är hennes guider.
Har du blåst nu? Vadå, varför kan inte gå dit? Jag ska ta kort. Om man vill göra det. Ja. Så här liksom. Mästerfotograf. Skitgött. Och nu är det varmt. Hade jag lätt att ta upp. Samma här. Det kommer att ha varit varmt. Tänk att bara sitta där. Tänk att bara sitta där på stenarna och bara dingla. Det är så grönt. Det är som ett stup där. Tänk hur grönt det är. Oj, what? Spin. Spin that wheel. Nej, jag kommer nog inte se bilden eller hur det var. Jag inte... Står nu med sina selfie sticks. På jakt efter en indisk restaurang. Trött på stekta nudlar nu. Här är Elin. Jävla vajert. Tror ni är här? Ska vara här i alla fall. När man är så högt uppe på höjden så känns det som att man är han. Att han går och så kommer han upp och så bara... Så känns det när man går upp. Nej. Laut så. Hängt i kanten. Mer trappor. Min värsta fiende. Han säljer kött på en buddhistisk tempel. Care for plants. Start from me. Uncut. En tusenåriga trapptradition. Och här om mandel. Mandelträd. Jag tänker att jag är en buddhist. No meat. Buya jau, jau. Nej, ja. Herregud. Jag går varmt. Jag vill gå ner till hjulet. Se om man kan dra den själv. Nej, vad var det? 6 personer behövde man vara för att snurra på den. Det är rätt mäktigt. Vill du filma när jag försöker dra? Det här måste ju vara den största jäkla... hjulet i världen. Ja, men prayer i alla fall alltså. Ja. Måste hjälpas åt. Come on, pull. Pull. Kan jag snurra 8 gånger, tror jag.
Jag vill hålla igång den. Ja. Kör du. Idag är det dag 97 på vår resa. Nej, ingen aning. Men vi får kolla. Det är typ onsdag. Den 11:e tisdag. Tisdag. Okej, tisdag den 11:e juni. Vi är på väg från Shangri-La mot någon liten stad som vi inte kan uttala. Vi ska till Chengdu och det tar 2 dagar att komma dit. Vi vill ju inte flyga. Nej. Först tar vi en buss till den här lilla stan. Ska ta typ 10 timmar. Och sen från den lilla stan dagen efter då, vi ska sova imorgon tåg till Chengdu, en stor stad i Sichuan-provinsen. Det är dag... det är 97! Ha! Nej, jag bara gissade. Snart 100 dagar på resan fot. Lunchställe. Självplock med nudlar och grönsaker. Vad var det på? Jag tog sån här typ syrad kål. Skitgott. Några rostade bönor och jordnötter. Koriander och soja. Det typ från er, va? Typ någon chili. Zero waste, inget skräp. Egna pinnar. Och egen container. Bra jobb. Hashtag save planet. Ja, smartly spis till oss. Best. Ja, nu var man tillbaka i... Vad heter det? Liang. Liang. Du glömmer aldrig av. Det är ju 100 000 namn som vi byter mellan. Jag tror. Ja, nu är vi i alla fall tillbaka i Liang. För det gick ingen buss. Det gick ingen buss till... Panjiao. I alla fall. Så vi kom hit. Vi fick ta en buss hit så det. Ja. Och så tänkte vi åka till... Dali. Men tågen slutade gå 3 och vi var här 4 typ, så det var lite fint. Så nu är vi tillbaka på samma hostel som vi bodde innan. Och jag ska visa rummet. Vi bodde i dorm innan. Men sluta, gör mig. Oh my god. Vi bodde i dorm innan, 10 bäddars dorm. Men vi bytte upp oss till ett standard... Det är bara en natt, så 3:30 en extra för det här rummet. Och vi har en fucking bio också. Vad är det här? Helt biorum. Kan göra yoga här. Dock ingen dörr till toaletten, men vi är ju... Vad fan spelar det för roll? Det var vi. Det golvet är så jävla nice. Kolla den då. Där. Det här är det. Ja, det är där. Ja, men ja, mysigt. Så fett fint kakel. Fresh.